Lasse, kan inte du berätta varför de håller på så med väggen? Jo, det var så att det var en tapet som inte var så adekvat för vår film. Så därför byter vi ut den. Och för att det kunna återställa snabbt så gör vi en extra vägg som sätter in för filmning. Och sen rycker vi den när vi är klara. Janne, kommer det gå det här? Kommer det verkligen vara så att det inte syns ett märke efter att du är klar? Så jävla snäll, Rickard. Det där, lägger du ut det där på hemsidan, då är det lite gammal i orange.